Tjena allihopa! Idag ska vi göra fried chicken. Nu kör vi! Alrighty. Enklaste sätt är att köpa en hel kyckling och bryta ner den. Och det är också billigast. Och om du tar en hel kyckling, då får du alla upplevelser kyckling har att erbjuda. Jag tycker om lår mest. Kanske. Ben är jättegod. Och vingarna och bröst också. Man får allt. Så ju bara hitta leden och skär igenom. Det är ingen ben som man ska skära igenom tills man kommer till bröstet. Och lite här. Du skär lite mellan revbenen. Och sen bara pull isär. Typ 90% av gångerna jag ska äta kyckling så köper jag en hel kyckling. Annars så köper jag kycklingvingar. Oftast. Så med lår och ben, du bara hittar linjen där. Och sen skär lite under linjen vid benet. Och då ska du hitta leden. Och kniven ska gå rakt igenom. Sen jag tar min cleaver här. Och man ska behålla benet på allt. Då ska du få saftig fried chicken. Sen dela det med vikt i mitten. Det är lite tjockare på en sida. Så, ja. Och det blir så saftigt med bröstet. Och du ser här. Man får 10 bitar kyckling till fried chicken från en hel kyckling. Sen ska vi marinera det. Du kan göra det under natten eller i minst en timme bara. Så lägg mjölk på och sen lite hot sauce. Och i USA så använder vi kärnmjölk, buttermilk. Men det finns inte så mycket i Sverige. Men om man lägger i lite vinäger så blir mjölk som kärnmjölk lite tjockare. Och hot sauce är mest vinäger. Sen jag tänkte göra en exakt recept till er. Men min våg var trasig. Så nu ska vi göra ögonmått. Där var vitlökspulver. Sen ska vi ha lite lökpulver. Och sen paprika cayenne. Det är klart om du vill göra det enkelt. Men jag lägger i lite andra saker. Där är ingefära. Och sen lite spiskummin. Och nästa kommer det lite cayenne och paprika. Och som ni såg, det var vetemjöl och majsena. Och det är kanske 2 delar vetemjöl och 1 del majsena. Så nu ska vi mala lite kryddor. Där är sellerifrön. Sellerifrön är jättestark. Så man ska använda jätteliten. Men det ger en jättefin bakgrundssmak. Sen är det lite timjan. Ja, det behöver lite ört i. Och sen lite vitpeppar. Det var de som var lite grovare, större. Så jag blandade dem i min blandare. Och sen lägg i. Och sen är det mycket salt. Och jag har aldrig lagt i för mycket salt på det här faktiskt. Det går inte, nästan. Så ofta ska jag göra den i en fritös. Men jag tänkte göra det lite gammaldags här i en gjutjärnspanna. Och en fördel med det är att man kan lägga i lite smör också. Men det behöver man inte alls. Så min kyckling var i kylen i kanske 3 timmar. Så jag blandade ihop mjöl och kryddan. Och sen man börjar med kycklingen. Så man lägger i och pressar den. Sen jag lägger i lite av den mjölk. Och pressar den mer. Då blir coating lite tjockare. Och fläckigare. Och du får göra det exakt så tjockt du vill.
Så här låret. Så bara tryck i. Och sen om du vill ha lite mer coating, så mjölk och mjöl på. Jag älskar fried chicken. Det har jag gjort länge nu. Jag har aldrig använt en recept. Men någon dag kommer jag göra det. Jag tänkte göra det till er idag. Men som sagt, min våg gick trasig. Men när jag får en ny så är det dags för en till fried chicken video. Det kan inte vara fel. Och sen efter du får en fin coating där ska vi fritera det. Och du vill ha oljan vid runt 160-165 grader. Inte så högt. Kanske även lite lägre. För att det tar en stund. På det här viset ska det ta runt 15 minuter att fritera kycklingen. Så jag hade alla dark meat här först. Så ben, lår och vingarna. Och sen när de är klara ska jag lägga i bröst 4 bitar. Men man måste vila kycklingen ganska länge efter du tar ut det från pannan. För att de är varma. Och det är inte lika gott om det är så varmt. Så det är bra i alla fall. För att efter du tar ut allt här ska du fritera de andra. Och när de är klara är de första klara att äta. Så du ser här 15 minuter totalt, så kanske 7-8 minuter på en sida. Sen vill du ha in temperaturen runt 70 grader. Och ja, du ser hur vackert och gott det är. Så jo, 68-70 grader ska jag säga. Det ska koka över lite grann efter man tar ut det också. Bara lite grann. Men det går inte att ha de här torra faktiskt. För att det är så mycket fett. Om du lyckas göra de här torra så måste du tänka om vad du gör i livet. Det är fördelen med att fritera saker så här. Det gör allt saftigt. Så, nu är de in. De andra vilar. Sen jag flippar dem efter 7-8 minuter. Så vackert. Och sen ut. Sen ska vi njuta snart. Och ingen sides idag. Ibland kan man bara njuta av fried chicken. Jag hoppas ni provar det här. Det är verkligen jättegott. Det är värt. Superkrispig och supersaftig. Tack för att ni kollade allihopa. Jag hoppas vi ses nästa gång. Ha det.